Jag heter Ann-Katrin Rickemark och har jobbat här på Berga sedan 1974. Och jag kom hit 1 januari 1980. Det är någon som sitter i väggarna här. Väldigt trevlig klinik. Trevlig personal. Jag vet, fint team har det alltid varit. Personal och patienter och elever som kommer. Mm. Så det är, alla pratar om den här Berga-andan. Vi är som en stor familj. Vi månar om varandra. Och, ja, om man tänker man börjar så satt man ju bara liksom still jämt i tandläkaren och höll i sugen. Och gav saker. Nu får man ju göra fyllningar, bedömningar, lätta avtryck. Hur länge blir ni kvar nu då? Ja, jag skrev på nu för ett halvår till. Ja, det är bra. Gjorde det så länge man orkar. Nej, men jag tycker det är så roligt just att träffa patienterna. Många har ju gått här. Alltså, när jag började 74, då var ju de barn. Nu kommer de med sina barn. Och då säger jag så här, är du kvar här än? Ja. Jag kommer ihåg, ja, jag är kvar här. Ja, så det är lite roligt.